11 juni 2018. En bild av en kvinna som lockar på kor en sommarnatt läggs upp på det engelsktalande anonyma onlineforumet 4chan. Kommentaren lyder: Sweden is dead. If only you guys knew what we lost. What we lost the day we lost Sweden to Islam. Sverige har dött. Om ni bara visste vad vi förlorat. Det vi förlorade den dagen vi förlorade Sverige till islam. Jag har sedan hösten 2017 följt diskussioner om Sverige på ett av de mest inflytelserika engelsktalande onlineforumen som finns idag, alltså 4chan. 4chan är vad man kan kalla för en image board, alltså en slags anslagstavla fast den är på nätet där folk lägger upp bilder och kommentarer och startar diskussioner. De här diskussionerna kan handla om allting från sport till enhörningar eller japanska tecknade serier eller politik, som är det som jag har fokuserat på. I dagsläget har jag över 8000 diskussioner där, som på något sätt relaterar till Sverige, sparade i min samling. Ett väldigt tydligt tema i de här diskussionerna är att Sverige står inför en kollaps. Anledningen till att Sverige håller på att bli utplånat är framförallt hur man anser att vi svenskar hanterat invandringen de senaste åren. Men även om hur svenska män, lurade och svaga som de är, och för den delen också svenska kvinnor, maktfullkomliga, tyranniska eller förtappade som de är. Den här föreläsningen kommer att handla om hur världen ser ut för de som deltar i de här diskussionerna om Sverige. Det är både svenskar och människor från andra länder som deltar, och framförallt så är de män. Hur ser man på Sverige? Hur reagerar man på olika händelser? Jag kommer också försöka diskutera det här fenomenet teoretiskt, dels för att förstå var det är någonstans vi är, och kanske också något om vart vi är på väg. Men först kommer jag försöka placera det här forumet i den betydligt bredare kontexten internet, där vi idag spenderar en hel del av vår tid. När internet var ungt fanns en otrolig optimism om vad vi människor skulle kunna åstadkomma tack vare den nya tekniken. Internet skulle kunna föra oss människor samman på ett helt nytt sätt. Bredda den arena där människor från olika kulturer och religioner, bakgrunder av alla de slag, skulle kunna mötas på ett helt nytt sätt. Vi skulle också få mer frihet. Frihet i och med att vi fick tillgång till information på ett helt nytt sätt. Och i förlängningen skulle det här till och med kunna förstärka eller förbättra våra demokratier. Och idag, så här 20 år senare, så finns den här optimismen till viss del kvar. Och det är ju ingen som kan säga att våra möjligheter att få kontakt med andra människor jorden över inte har vidgats på ett otroligt sätt, samt att vi har tillgång till en ofattbar mängd information. Det räcker ju bara med att ta fram mobiltelefonen. Men optimismen om vart det här egentligen är på väg får stor konkurrens för de som har börjat påpeka en del av de problem som uppstått. Mer tillgång och till information och oändliga möjligheter till utbyte med andra människor har inte nödvändigtvis lett till att vi har mer frihet, eller att vi är mer tillfredsställda, eller att vi på ett betydelsefullt sätt engagerar oss i utvecklandet av vår demokrati, eller att vi nödvändigtvis har uppnått en större förståelse av världen. Istället har internet med dess oändliga information gjort världen ständigt mer komplex. I en kaotisk situation så måste vi ta beslut, olika slags val, hela tiden, när allting finns tillgängligt samtidigt. Större krav på selektivitet i ett kaosartat informationslandskap
lägger större vikt på våra egna preferenser. Man kan beskriva det som att vi idag sätter ihop vår egen mediediet. Alltså vi väljer vilka slags människor vi vill ha kontakt med eller följa. Vilken slags information vi vill ta del av. När det gäller våra internetsökningar, till exempel när det är val av underhållning eller vad det är vi gillar att shoppa på nätet, så finns det algoritmer som arbetar där i bakgrunden och bara matar oss med mer och mer av det som vi redan har identifierat att vi tycker om. Tanken att internet skulle kunna skapa en slags global gemenskap har alltså till viss del bytts ut mot en ständigt ökande personalisering av varje individuell användares onlineupplevelse. Det finns olika kommersiella intressen här i bakgrunden, men det är samtidigt inte så himla konstigt att vi i en situation där vi har så oändligt många valmöjligheter försöker skapa någon slags struktur eller förutsägbarhet. Vi har som människor trots allt en begränsad kapacitet att hantera information. En annan högst mänsklig egenskap är att vi söker social gemenskap. Men även om vi kan vara i kontakt med människor över hela jordklotet idag, så gör vi även där val. Den gemenskap vi söker upp idag, som särskilt för unga människor ju ofta sker på nätet, är inte vilken gemenskap som helst. Vi söker oss till likasinnade, kanske de med samma åsikter eller bakgrund. Precis som vi tenderar att vilja ta del av information som bekräftar vår egen verklighetsuppfattning. På så vis kan så kallade filterbubblor eller ekokammare bildas, där samma åsikter och värderingar bara studsar fram och tillbaka i vår lilla bubbla som vi skapat, bekräftas och återbekräftas. Människor med mindre vanliga, smala intressen kan dessutom plötsligt hitta andra att sitta och diskutera saker med när arenan gått från att vara lokal till att bli global. Det här konstanta bekräftandet kan få oss att känna som att vi verkligen är del av en gemenskap, även om det egentligen kanske bara handlar om en handfull människor, om de ens är människor och inte automatiserade konton styrda av någon data någonstans. Resultatet av det här är alltså att flera narrativ eller verklighetsberättelser kan existera samtidigt, parallellt med varann. Och forskning visar på hur det här kan öka risken för politisk polarisering. Och att även den sociala sammanhållningen i samhället naggas i kanten. Det är som att vissa grupper inte längre kan prata med varann. Det här blir särskilt tydligt i kombination med ett ifrågasättande av demokratins institutioner, vårt samhälles grundbultar, vilket blir vanligare och vanligare idag. Varningstecken har rest särskilt när det gäller anonyma ställen på nätet. Olika teknologiska lösningar och plattformar har nämligen i den här utvecklingen av en fragmenterad internetexistens gett upphov till väldigt olika upplevelser. Å ena sidan har vi väldigt stark utveckling mot att vår person offline förflyttas till att existera även online. Alltså vår hela person, allt vad vi tittar på, läser på nätet, det vi gillar att äta, var vi gillar att äta eller kanske hur vi tränar, all den här informationen lämnar vi gladeligen över till sociala medieföretag och andra privata aktörer som sparar sånt här. I den här utvecklingen kan allt vi skriver knytas till vår personliga användare som ett steg att öka transparensen och möjligheten att kunna utkräva ansvar för de handlingar vi begår på nätet. Våra kommentarer och gilla-likes kanske ligger kvar i flera år i olika arkiv och kan grävas fram vid tillfälle. Facebook är förstås det bästa exemplet här.
Å andra sidan har vi alltså de anonyma platserna. Där finns ingen spårning tillbaka till den individuella användaren. Det finns inga gilla-likes att gräva fram. Det kanske inte finns något arkiv överhuvudtaget. 4chan är ett sådant ställe. 4chan existerar istället i ett enda till synes kaotiskt, konstant förgängligt tillstånd. Som den här anslagstavlan där någon konstant bara lägger upp ny information, startar nya diskussioner hela tiden. Så medan traditionella sociala medier låser fast historien, sparar allt vi gör, är motsatsen en anonym, arkivlös plats som är gränslös, tidlös, utbytbar och nyckfull. De här båda motpolerna och allting som finns däremellan ingår i det fragmenterade informationslandskapet online som vi befinner oss i och kan utgöra grunden för väldigt ensidiga, instängda bilder av verkligheten. Och desto mer sensationellt, uppseendeväckande eller extremt ett innehåll är, desto mer potential får att spridas och uppmärksammas. Då det kan verka som att en åsikt eller en värdering är betydligt vanligare än vad den egentligen är. En aspekt som ökar dragningskraften till gemenskapen online, även om den alltså är helt anonym och du inte kan skapa vänner eller följa någon, är att man utvecklar något av ett eget sätt att kommunicera på. Hänger du inte med i hur man kommunicerar, både när det gäller jargong, alltså vilka ord eller uttryck du använder, eller hur du kommunicerar via videor eller bilder, så är du inte med i klubben. Men är du väl inne efter en tids inlärning belönas du och uppskattas för att ha knäckt koden. Och det här gäller även om du bara står liksom på utsidan och läser kommentarer och så vidare. För då känner du också som att du är del av klubben när du förstår någonting som du vet att andra inte skulle göra. Jag nämnde att det forum jag har tittat på är väldigt inflytelserikt. Och det är inflytelserikt i bemärkelsen att forskning som tagits fram de senaste 2-3 åren visar att 4chan är platsen på internet där en rad narrativ faktiskt startar och så sprids vidare ifrån och som på lång sikt kan få väldigt stort genomslag på hela den breda internetkultur som väldigt många människor dagligen befinner sig i. Forskare och journalister håller till exempel fortfarande på att reda ut ifall det verkligen är så som forumet självt hävdar att de var instrumentella i att se till att Donald Trump blev vald till president 2016. De menar att de var så här viktiga för att de vann det så kallade Great Meme War. Och kärnan i forumets genomslagskraft ligger alltså i hur dess deltagare skapar de här videorna eller memes också. Som sedan sprids vidare ut över hela internet. Och memes kan ni se som bilder som man delar väldigt enkelt på nätet. De har ofta något slags humoristiskt inslag. De är sarkastiska eller ironiska. Ofta mångtydiga. Och ofta så finns det också någon slags åsikt där i bakgrunden. Men när vi nu har grunderna framför oss, hur det kommer sig att vi, vare sig det är medvetet eller ej, kan hamna i filterbubblor, skillnaden på sociala medier och anonyma kontexter och vad det kan få för följder, så ska jag ta med er på en resa i hur det kan se ut när en person tar del av diskussioner och deltar i diskussioner om Sverige på 4chan. Vi kommer börja på titta på några memes och sen blir det ett par nedsläpp i händelser som har skett sedan hösten 2017. Ett par saker bara innan jag börjar. Det finns bilder här uppe i mitt huvud som jag helst av allt faktiskt skulle vilja radera. De bilderna kommer inte att dyka upp här. Men det betyder ändå inte att det material jag har valt att visa inte kommer att kunna uppfattas som väldigt stötande. Men det är så här det ser ut.
Så vi börjar med några memes. Det är väldigt vanligt att illustrera Sveriges förfall med hjälp av kontraster. Som den här till exempel, Sverige då och Sverige nu. En svensk soldat då och en svensk soldat nu. En svensk man då, kanske en viking. En svensk man nu. Svenska tjejer då och svenska tjejer nu. Man kan också sätta in välkända barnboksfigurer i olika kontexter och förmedla det här svenska förfallet. Här verkar det vara finska kvinnor som fortfarande ser ut som Muminmamma, medan svenska kvinnor ser ut som något betydligt mer skräckinjagande som Morran. Och här har vi, i alla fall för mig, en väldigt välkänd barnprogramsfigur, Skurt, som visar på en kontrast med 1991, då allt var frid och fröjd, medan det idag är en väldigt ledsen Skurt som verkar vara självmordsbenägen. Man kan också göra jämförelser med Sverige och andra länder. Här har vi den väldigt berömde Pepe the Frog, och Pepe the Frog är en meme-historia i sig självt. Men här sitter alltså den svenske Pepe och ser allmänt risig ut, omgiven av sina nordiska motsvarigheter, och de försöker reda ut vad det är som kan ha gått fel. Här en annan jämförelse med Sverige och andra länder. Det är en svensk som sitter där och bara tittar på medan båten verkar sjunka. Andra länder verkar vilja göra någonting åt saken. Svensken säger något i stil med, men bara släpp in vattnet. Vad är fel på dig? Är du en akvafob eller? Men det kan också bli mycket mer direkt hat mot Sverige som uttrycks i de här memesen. Ett annat exempel här. Här är det unga tjejer som möter flyktingar. Och det här kan man lägga till lite text som handlar om något helt annat. Nämligen att det skulle vara svenska tjejer som välkomnar, som är framtida sexslavar, som välkomnar deras framtida då muslimska ägare. Greta Thunberg har under det senaste året inte särskilt förvånande figurerat väldigt mycket i den här kontexten. Blivit något av ett hatobjekt. Och vad man kan göra då är att ta en bild från hennes anförande i FN. Ta en rad från hennes anförande också. Förändringar på väg, men sen skriva till någonting helt annat. Inga mer svenskar i Sverige. Och här står det, jag borde inte vara här. Men hela mitt hemland är en no-go zone. Och så den här. Det står, eat the babies där. Och man ser det som att om miljörörelsen då menar att vi borde bli färre på planeten, ja då kan vi lika gärna bara äta bebisarna. Även idén om att Sverige håller på att begå kollektiv självmord har börjat dyka upp i memes. Här betyder Swedicide en kombination av Sweden och suicide, Sverige och självmord. Den finns i lite olika varianter. Men det här har varit ganska enkla memes. Ofta finns det betydligt flera lager i dem, och då blir de interna skämten och jargongen betydligt svårare att förstå för utomstående. Som till exempel den här som blir ganska svår att förstå om man inte vet om att Skurt, som vi har här, ofta figurerar i de här kontexterna. Något som DN har skrivit en artikel om. Och här nere har vi en scen från
en Batman-film där Scooter är iklädd Banes utstyrsel. Bane är en figur i den filmen och Bane står för kaos och förstörelse. Och här skulle det stå någonting i stil med, men jag kallade dig för rasist. Och så kommer Banes röst och det här ger dig makt över mig. Eller den här. Som åtminstone en tolkning är av att det handlar om kritiken som ett parti som Alternativ för Sverige uttrycker inför Sverigedemokraterna. Och det här paketeras i en väldigt välkänd barnboksfigurskontext. Eller den här. Jobba i Finsborn. Här har vi Skurt igen. Och det här är ett meme med en ganska lång historia och den är svår att förstå för utomstående. Det är en påhittad satirisk historia om den lilla staden Finspång i Östergötland och den lanserades någon gång 2017. Där Finspång i framtiden blir platsen för de så kallade Finspångsrättegångarna. Där folkförrädare i framtiden kommer att få stå till svars för allt elände som de åsamkat det svenska folket. I någon slags parallell på Nürnberg-rättegångarna. Det här är alltså ett scenario där Sverige har räddats från kollaps. Rörelsen Nordisk Finspångs kommun 2017 för att ha brutit mot upphovsrätten när de använt det här konceptet. Och jag skulle kunna stå här och ge hur många exempel på olika memes som helst. Men jag tror att det kan bli lite mer tydligt att förstå vad som pågår i de här diskussionerna. Ifall vi tar ett par händelser under de senaste 2 åren. Och studerar reaktionerna i form av kommentarer som har lagts upp på forumet. Och en sån händelse som dyker upp i november 2017 är när Svenska kyrkan ska lansera sin kyrkohandbok. Och internationell media rapporterar att nu har Svenska kyrkan gjort Gud könsneutral i och med att man valt att omformulera vissa delar där Gud beskrivs som han eller herre. Och det här är någonting som man på forumet börjat diskutera direkt så fort den här nyheten släpps. Men man fortsätter även att diskutera det här i flera månader efteråt. Några representativa röster verkar komma från andra länder än Sverige. Samtliga kommer från den 24 november 2017. Klockan 07:55. This is the end times. If a Swede would have read the Bible once, X, insert gender neutral pronoun, would know that God is father, thus him. Are Swedes going to refer to their own parental fathers as a hen too? God almighty have mercy. Sweden is a hellhole. Klockan 08:03. Move out to the countryside as soon as possible. Sweden is asking to be destroyed. And I don't think it will be soon enough. Klockan 08:29. Sweden is a lost cause. Klockan 09:21. Just nuke Sweden. Klockan 14:43. 5 to 10 years is more realistic for a Swedistan. In 15 years shit will hit the fan in Norway. Klockan 16:09. It's not that it's offensive, it's pure heresy. They're bringing that social justice warriors shit into the church to a new level. God is a Lord, a He, the Father. Even atheists know that. Här kommer vad som verkar vara ett par svenska röster. Klockan 10:58. For all my Swedenons who want to leave the Swedish church, let this shit organization sink itself even more. Klockan 10:58. Tack för länken, kompis. Jag har nu lämnat den svenska kyrkan och gått med min lokala moské. Klockan 11:02. Funny. What's the point staying in a church that's actively partaking in our genocide? Klockan 14:09. They don't believe in God. They are just communists who are dedicated to subverting the church and destroy it as an institution. Klockan 17:45. The state-run Swedish church have already done the following. Hidden away illegal shitskins from the authorities, incorporated Muslim prayer rooms in some churches, appointed a lesbian tie-dye witch as their bishop, fired priests who refused to wed homosexuals, participates in gay pride parades, openly disavowed the Swedish Democrats,
I'm not surprised. Så det här var och förblir en väldigt negativ händelse som tydligt visar på Sveriges förfall. Det finns de som försöker tona ner den här saken och pratar om att det verkar som att de etablerade medierna verkar ha fått någonting om bakfoten här. Men när ett så starkt narrativ om det förtappade Sverige är igång spelar sanningshalten i den här nyheten mindre roll. Vi går vidare under 2018. Sommaren är väldigt händelserik. Fotbolls-VM i juni var ett ämne som förstås engagerade människor över hela jordklotet, så även på olika forum där man annars vanligtvis diskuterar framförallt politik. Men fotboll blir väldigt enkelt politik, särskilt när man framförallt fokuserar på en sak, spelarnas hudfärg. En bild som delades väldigt mycket på forumet var en där samtliga spelare från alla deltagande lag las ihop på varann och man fick ut något slags genomsnitt på deras hudfärg. De mest ljushyade lagen i den bilden blir länder som Sverige, Danmark och Island. I kombination med bilder på det svenska landslaget börjar ganska snabbt diskussionen om fotbolls-VM handla om att det är något som inte stämmer. Om Sverige nu står inför kollaps, hur kommer det sig att spelarna är så väldigt vita? 18 juni klockan 16:54. I was shocked when I watched the team. I was expecting plus 30% African baboons and Arab Neanderthals. 23 juni klockan 21:17. Was wondering that too. What the fuck? I love Sweden now. En vanlig förklaring till varför landslaget ser ut som det gör var 18 juni klockan 16:54. Ahmed and Mohammed are too busy raping white women in Sweden to play football. Men trots det var många av forumets deltagare väldigt imponerade av det svenska lagets sammansättning. Även Sverigedemokraternas höga siffror i opinionsundersökningarna vid den här tiden fick forumet att diskutera om det kanske äntligen var dags för Sverige att byta kurs. Ett antal andra händelser under sommaren stängde dock ner de idéerna. En sån händelse som höll igång diskussionerna i flera veckor var när den unga studenten Elin från Göteborg stoppade ett flygplan för att en afghansk man skulle utvisas. Och reaktionen på den här händelsen är förvisso helt och hållet förutsägbar, men är viktig för att den kombinerar två saker som verkligen kan få igång diskussionerna på 4chan. Och det är invandring och svenska kvinnor. Några kommentarer från den 25 juli. Klockan 01:10. Can we acknowledge the fact that Western women are our enemy? Klockan 01:18. Sweden needs a nuclear holocaust, I swear. Klockan 02:22. She's Swedish. You don't act surprised when a baby shits in its diapers. You don't act surprised when a black guy robs a store. You shouldn't act surprised when a Swedish woman is subverting her own country. Några möjligen svenska kommentarer klockan 01:30. Newcast as soon as possible. Klockan 01:30. Yeah, the Swedish indoctrination starts when you are a baby. Most people have no idea how bad things are here. Någon antagligen svensk försökte tona ner avskyn något klockan 02:01. Most Swedes are not this retarded. You are seeing the extreme. Not trying to defend my country, we are fucked. But it's pretty usual for the media to make it look like social justice warriors and leftists are a majority. Videos like these are spreading and you are seeing them because they like to make it look like this is the standard and normal opinion. En annan händelse som fick stort genomslag i diskussionen om Sverige var bilbränderna i Göteborg i augusti 2018. En händelse som förstås också blev väldigt omtalad internationellt. Det var krigsrubriker på forumet och många hoppades att det här antingen skulle bli starten på slutet för Sverige eller det motsatta, att nu skulle det svenska folket äntligen vakna upp och till exempel rösta rätt i valet bara några veckor senare. Men sommaren 2018 dominerades ju också av andra slags bränder. Skogsbränderna var också ett stort diskussionsämne under sommaren.
Hur skogsbränderna passar in här kanske inte riktigt lika enkelt att förstå, likt det här med fotbolls-VM, men så här kommenterade möjligen en svensk när andra länder i Europa började hjälpa till för att släcka de här bränderna. 22 juli klockan 13:08. We wouldn't need them if we hadn't wasted all our money for public safety services on blacks, Arabs and feminist art. Bränderna sågs alltså bland vissa deltagare på det här forumet som något som inte hade så mycket med klimatet eller olika slags miljöproblem att göra, utan om att den svenska staten var oförmögen att hantera bränderna, delvis för att de spenderat alla pengar på invandrare redan, delvis på grund av allmän inkompetens. 20 juli klockan 09:08. Sweden is lost, just send the bombs. 20 juli klockan 23:31. Sweden is like a parody come real. 21 juli klockan 13:32. So what Sweden's government said they had no money during an election year. Let the fires rise and burn everything. The more homeless, the more anger and the more chaotic. 21 juli klockan 14:16. We need to shame Sweden into taking more immigrants. Speed up the process. The world needs to see what multiculturalism leads to. En tredje händelse under sensommaren som är väldigt central i den här kontexten är riksdagsvalet i september 2018. Och jag skulle kunna prata väldigt länge om den punkten, särskilt eftersom jag har över 800 diskussioner om just valet startade från perioden november 2017 och framåt. Men eftersom vi pratar om berättelsen om ett kollapsande Sverige här, så kanske någon undrar hur valresultatet passar in. Jo, det var ju en extrem besvikelse. Stämningen var otroligt uppjagad i början av september, då många trodde att Alternativ för Sverige skulle ta sig in i riksdagen. Sverigedemokraterna skulle bli det största partiet, även om många fortfarande var väldigt kritiska mot just SD. Men förändring av något slag verkade vara på väg. Bland de tusentals kommentarer som lades upp efter valresultatet blev klart, vissa även direkt på svenska, gick besvikelsen och diskussionerna om valfusk när det inte riktigt då gick som man hade önskat ganska snabbt över i något betydligt allvarligare för vissa deltagare. Valresultatet var rent av katastrofalt. 10 september klockan 12:19. Sverige är så kört det kan bli. Det här går inte. Down the drain it goes. Fuck allt. Jag bryr mig inte längre om jag är någon patetisk nolla. Skiter i det här jävla pisslandet nu. Jag kommer inte bo i ett land som kommer att hata och våldta mina barn och barnbarn. Om inte något radikalt inträffar så är det tack och adjö. 10 september klockan 15:33. What do I do with all this anger, lads? 10 september klockan 15:41. I mean so much fucking pain. Från vad som verkar vara icke-svenskar kommer med kommentarer som 9 september klockan 20:01. Accept it, Sven. It's over. You're the most fucked nation in Europe and Britain is close behind you. 9 september klockan 20:36. Yep, Sweden, you had your chance. Your country was targeted with an Islamic terrorist attack, which isn't even the first of its kind on your soil. Setting other people's cars ablaze is a new Swedish tradition, and you have entire areas such as Malmö, which are a manifestation of your disastrous policies. But no, you rather get beheaded than risk being called a racist. I will thus stop sympathizing with you and your situation. You deserve everything that is coming for you. 9 september klockan 20:37. Good. They need to completely collapse to serve as example for rest. I den totala urladdning som valet alltså innebar för forumets deltagare fanns det mesta från hur diskussionerna om Sverige brukar gå. Det är kollaps och förfall, inkompetens och konspiration, men också depression och uppgivenhet. Samt ett utomsvenskt perspektiv som inte bara beklagar sig över utvecklingen utan kanske till och med uppmuntrar till Sveriges förfall utifrån argumentet att det kan rädda ens eget land. Slutligen en händelse från i år. Den amerikanska rapparen A$AP Rockys vistelse i Sverige med brottsanklagelser, rättegång och dom kommenterades väldigt mycket.
Men eftersom de två parterna i bråket utgörs av en rappare som råkar vara African American och en man som råkar ha afghanskt ursprung, är det svårt att ens dela med sig om några kommentarer från de här diskussionerna. Språket blir helt enkelt för grovt. Vad händelsen dock gör att den skapar ännu en öppning för kommentarer om Sveriges kollaps. Kommentarer som verkligen haglar in på det här ämnet tills det är över. Så här lät det precis efter bråket blivit känt. 2 juli klockan 20.03. They've been going around slapping girls' asses. As a typical migrant in Sweden. All the sweet cocks see it happen and don't do a thing, huh? 2 juli klockan 20.07. Holy shit! How bad is the state of Sweden when American blacks are defending your women? 2 juli klockan 20.12. Why does Sweden look ghetto, lol? 2 juli klockan 2019. American blacks doing more to clean up Sweden than Swedes? Ha! Holy shit. 2 juli klockan 21.41. You're the weakest and most pathetic people in Europe, so forgive me if I don't take your crying seriously. Now go jerk off to your dying nation, people and culture. Så vare sig det handlar om en utländsk kändis i bråk, riksdagsval, skogsbränder, en ung aktivist, fotbolls-VM eller att Svenska kyrkan ändrar ett ord, så går allt att tolka utifrån en viss bild av verkligheten. Ämne spelar egentligen inte så himla stor roll och det är inte sanningshalten i det hela heller. Under tiden som jag har kvar nu så tänkte jag försöka se på de här diskussionerna utifrån olika teoretiska perspektiv. Berättelsen om Sverige som ett land i kollaps är, vilket jag tror har blivit tydligt nu, del av något mycket större. För de svenskar som deltar i de här diskussionerna deltar i samklang med människor från en rad andra länder. Det här är inte alls någon slags isolerad sysselsättning som en liten grupp svenskar på någon obskyr sajt sitter och deltar i. Det här är del av en mycket större internetsubkultur, en väletablerad sådan. Men däremot inte fast och permanent, utan en som konstant skiftar och omformas. Men vi kan ju börja med det som kanske ligger allra närmast till hands, nämligen att se det här utifrån ett höger- och vänsterperspektiv. Och bilden av Sverige som ett land i kollaps där problemen främst handlar om invandring och ett svagt, förtappat, patetiskt svenskt folk hamnar förstås väldigt tydligt på den allra yttersta högerkanten. Det är högerextremism, det är rasism, det är kvinnohat. Jag har inte fokuserat på det här specifikt idag, men i längre, mer omfattande diskussioner, alltså med väldigt många kommentarer och bilder, så är det väldigt ovanligt att det inte dyker upp någon slags referens till Hitler, nazism, judar, allmänt antisemitiskt material. Och det här är oavsett om personen som lagt upp det här materialet verkligen har åsikten som det här materialet förmedlar eller bara lägger upp det för att skapa kaos eller chockera. Men hur är det egentligen med det här med vänster och höger? Fungerar det? Hur användbart är det egentligen? Jag tror att alla här är medvetna om att det här med höger och vänster inte är riktigt lika enkelt längre. Tänk bara på det senaste valet. Det går nämligen också att se de här diskussionerna som en del av en väldigt bred global rörelse som betonar vikten av kulturell eller etnisk identitet och bevarandet av denna, ens egen alltså, i kombination med en radikal kritik av den västerländska, framförallt västeuropeiska samtiden. Men inom ramen för det här breda perspektivet och kritiken kan man kritisera ett land som Sverige för att vi inte upprätthåller demokratiska eller liberala värderingar.
Och det här gör vi, menar man, genom att vi ser genom fingrarna när det gäller till exempel förtryck av kvinnor, homosexuellas rättigheter, restriktioner av yttrandefrihet och antisemitism. När sådana åsikter och problem uppstår inom våra egna landsgränser i och med invandring. Och på så vis uppstår en slags rundgång där vi kan se två väldigt brokiga grupper som står mitt emot varann och egentligen anklagar varandra för ungefär samma saker. Jag har ju precis stått här och visat en massa exempel på precis sådana åsikter. Men inte ens här stannar jag, trots den här förvirringen som jag antagligen har satt er i just nu. Nynazister, högerextremister, kvinnohatare, de finns på 4chan. De finns på Twitter, de finns på YouTube, de finns överallt på nätet. Men det finns ytterligare aspekter som gör att människor dras till just de här slags forumen. Det som får själva hjärtat att slå när det gäller det onlineforum som jag har fokuserat på här, det som ger en puls överhuvudtaget, menar jag är nihilism. Tänk tillbaka på kommentarerna kring riksdagsvalet. Det blev väldigt tydligt då, men de här slags kommentarerna brukar dyka upp i de allra flesta diskussionerna. Det är de uppgivna, de hopplösa, de som uttrycker meningslöshet. Nihilism, existentiell sådan. Det krävs inte särskilt mycket för att se att människor som sitter bakom de här kommentarerna verkar väldigt deprimerade och uppgivna. Det verkar också som att de är fullt medvetna om det här. Det är inte nödvändigtvis så att det är människor som är rasister, och det är inte heller nödvändigtvis så att det är människor med utpräglade vänstersympatier. Arketypen här är vad som kallas för doomer. Ett meme som dök upp någon gång 2018. Doom betyder ju här undergång på svenska, men kan också referera till ett dataspel som en doomer kanske spelade som liten. Och här är ett exempel på arketypen för en 25-årig doomer, enligt dem själva alltså. Det här är en kille som spenderar väldigt mycket tid framför datorn. Allt för att hålla honom så upptagen som möjligt så att han inte ska behöva tänka på sin egen misär. Han röker eller har olika slags beroenden. Det här med tjejer har han lagt ner för länge sedan. Han skäms för att prata med sin familj. Han har testat olika hobbyer men ingenting funkar. Han går ut och promenerar ensam om nätterna. Och det här memet har fått ett eget liv på nätet, precis som det brukar vara. Och finns med i ett antal olika videor. Och jag har läst igenom några av de tusentals kommentarer som människor har lagt upp på olika YouTube-videor på just det här temat. Och det är väldigt många som skriver väldigt igenkännande. Vissa ser fram emot samhällskollaps. Då kanske någonting i alla fall händer. De känner sig helt eller delvis alienerade från samhället. Men då ska man veta också att det här är ju människor som kan vara mitt ibland oss. Det kan vara unga människor som kanske pluggar eller som har ett helt vanligt jobb. Det är inte bara de som sitter ner i någon källare och framför en dator någonstans. Nu är det här inte en föreläsning om ungdomskultur, hur tufft det kan vara att vara tonåring och växa upp och bli ungvuxen. Men aldrig tidigare har unga deprimerade människor kunnat få kontakt med andra unga deprimerade människor världen över. Och det här verkar ju inte direkt göra saken bättre. Det hjälper inte heller att det finns en generell skepsis gentemot traditionella medier. Man kan helt enkelt inte identifiera sig med vad som skrivs där längre. Vilket också gör att man hellre söker upp alternativa informationskällor, hur destruktiva de än är. De kanske känns mer ärliga utifrån deras perspektiv när allt redan är åt helvete.
Men det är inte bara i kontexten Sverige och västvärldens kollaps som doomers dyker upp. För jag har varit inne på andra delar av den här stora anslagstavlan och hittat grupperingar som verkar ha en mer tydlig vänsterprägel. Och där dyker också doomers upp. Där dyker upp en otrolig uppgivenhet inför vad de ser som de stora hoten. Och då är det krig och svält, kapitalism, fascism, miljöproblem och jordens kommande undergång. På båda de här kanterna finns det kommentarer där man beskriver sig som en hel generation. Det saknas helt enkelt mening. Jorden kommer ju ändå att gå under. Och att dessa unga människor har definierat sig själva som doomers är ärligt. Ett slags etablerande av en väldigt sårbar situation som de befinner sig i. Och jag kan ju säga utifrån egen erfarenhet att ha studerat det här i 2 år nu att det är otroligt destruktiva miljöer att befinna sig i. Den negativa spiral som man kan hamna i är otroligt stark. Och det här är oavsett vilken politisk uppfattning man har eller vilket politiskt parti man röstade i senaste valet. Så frågorna jag tycker att vi måste ställa oss handlar om att det som vi ser på nätet främst om att folk har en viss uppfattning när det gäller invandrare eller migration, eller som det visar sig om att vi är på väg mot en miljökollaps och jordens undergång. Handlar det om något mer? Handlar det om att det blivit alldeles för svårt att känna vart det är vi egentligen är på väg i det oändliga kaos av information och valmöjligheter som vi bombarderas med dagligen? För en sak är klar. Det krävs ett betydligt bredare grepp för att stoppa den här utvecklingen än att förbjuda en viss sajt på nätet eller blockera någon viss användare, även om jag kan förstå varför man vill göra det. Vi kommer att bli tvungna att möta det här problemet och ta hand om dessa unga, deprimerade, uppgivna människorna. För även om Sverige står inför en rad utmaningar kan de flesta av oss hålla med om att Sverige inte håller på att kollapsa. Men om vi inte lyckas nå den här gruppen människor så kommer den bara att växa. Hotet är inte ett land i förfall, utan att en hel generation långsamt ger upp hoppet och slutar drömma. Du gamla, du fria, du fjällöga nord, du tysta, du glädjerika sköna, jag hälsar dig vän, ställ land på jord till sol.